Hopp, Emil Aronsson, äntligen vinst, kan vi säga så? Absolut, det är en skön känsla att vinna och skönt att vinna här hemma också. Ni hade Kristianstad borta i onsdags. Berätta om bägge två matcherna. Ta oss igenom det här. Vad är det som skiljer? Vad har hänt? Nej, men jag tycker vi startar bra i Kristianstad borta första perioden där. Vi får ändå ganska mycket press på oss, men jag tycker vi reder ut det bra. Andra och tredje perioden börjar vi backa och låta dem äga spelet helt. Liksom. Vi slår iväg i princip varje puck och de väller över oss. Och vi tar alldeles för mycket utvisningar i den matchen. Vi har 14 minuter i boxplay. Det är svårt att möta ett så starkt lag också om man tar så mycket utvisningar som vi gör också. Idag var det ett helt annat go i laget. Jag tycker vi kommer ut starkt, jättestarkt i första perioden. Vi har 19 skott eller 20 skott på mål. Ja, så att jag tror det är en positiv grej för vår grupp också att veta att vi kan komma in i de heta områdena också. Andra perioden kommer tillbaka lite grann. Jag tycker vi börjar slarva, spela lite i sidled. Ge bort puckar, inte det här rappa Södertälje som vi vill vara, som vi var i första perioden. Tredje perioden tycker vi ändå stänger matchen hyfsat bra. Jag menar, de får ett mål där. Jag vet inte om det var en utvisning först. Det kändes lite som det, den här knätacklingen. Men de kommer ifatt lite grann, absolut. Men jag tycker vi håller ett lugn i båset. Och det är det som genererar till att vi vinner idag, att vi inte stressar upp oss för mycket. Även fast det är den sits vi är just nu. Ska vi inte fråga dig om egentligen en Pollock, är det bra man eller? Jo, det är bra man. Jag snackar lite med honom efter det. Han sitter och skrattar omkring sig, så att det är lugnt. Det låter bra det. Från matchen i onsdag, så är det något speciellt ni har pratat om? För det var ju som du var inne på, det var ett litet, nästan helt annat lag. Ni kom ut med mycket med fart och go i lag. Nej, jag snackar mycket och komma in på insidan, liksom, få det upp till back. Jobba med de här små enkla grejerna som alla kan göra. Liksom. Få upp pucken till back eller liksom racea mot mål. Ta de här små kamperna. Det är ju det handlar om oftast, 50-50 puckar. Vinna sin egen 50-50 puck så att säga i varje duell du ställer upp med som individ, och jag tycker vi gör det mycket bättre än vad vi har gjort innan. Tar man lite, så det är lite, har varit lite turbulens nu med liten bänkning i laget, kommer in en ny center, hur tar man emot det? Nej, men jag tycker vi gör det positiva över det hela, liksom. Vi måste spela hockey, vi är professionella allihopa och vi vill utvecklas som lag. Jag tycker vi har tendenser i den här matchen också att vi spelar bra hockey, och vi måste inse när vi spelar bra hockey med fart och fysiskt spel och alla de här små detaljerna. Jag pratar med honom, den nya killen där uppe idag, Matt Kanadik. Du har varit i Kanada, berätta lite om det. Jo, jag var i Kanada i 2 år. Var en otroligt rolig resa för mig. Var väldigt blyg som J18-spelare, J20-spelare, så det var skönt att komma över. Och jag kunde knappt någon engelska i början, liksom. Man fick ju hjälpa sig själv i princip allt man ville. Vill man någonting så fick man prata, liksom. Och det är jobbigt för en blyg person ibland. Men jag tycker jag gjorde det bra och kommer hem här med ett jättestort självförtroende och en tro på mig själv. Så att det känns jättebra. Jag pratar engelska med där uppe idag, men det var ju märkt att det var länge som man pratar engelska, så jag är jättedålig på det. Jo, men det är, desto mer man pratar, desto bättre blir man, liksom. Och jag var inte så bra heller i början, men man är illa tvingad att börja någonstans. Och börja med de lätta orden så kommer andra sen. Ja. Jag hade någon kanadik på jobbet förr, så då fick man ju prata lite. Nu var det helt lost, liksom. Ja, men precis. Nej, men man får börja någonstans. Det är så. Ja, men i alla fall vinst. Hur tar ni med det här? Hur går ni vidare? Nej, men var ändå fokuserad. Det är klart att vi ska ha kul i omklädningsrummet och fira den här segern, men jag tycker fokuset måste vara där hela nästa vecka. Det kommer bli ett tungt schema nästa vecka också, så att vi måste vara redo och fokuserade på vad vi gjort. Vi kommer troligtvis ha video här också och kolla de här delarna vi gör bra, så att vi får in ett sånt go i laget också på träning. Intressant med video. Hur mycket video får ni nu för tiden? Vi har ju inte videocoachen kvar. Nej, vi får mycket video. Han jobbar ju fortfarande hos oss. Han jobbar fortfarande hos oss med just det här statistik och video. Så jag menar, tränarna lägger upp sina egna video också ibland. Men vi får mycket video och vissa positiva delar och vissa negativa delar. Men det är bra, man lär sig oftast när man får se sig själv också, så att det är bra. Jag pratade med Stefan Gråns för ganska länge sedan. Han sa att man får ett annat perspektiv på det. Man ser att man... Den där situationen hade jag mer tid och sådana där grejer.
Jo, precis. Det är ju ett ryggmärgsbeteende alltihop. Ja. Jag menar, man börjar ju alltid någonstans och sen får man se situationer i video så kan det underlätta också och träna det på träningar speciellt. Och sen så får man ut det på match också, så att det är bra verktyg. Nej, men jag tror vi har tömt det på det mesta nu faktiskt. Så att vi önskar väl lycka till framöver här. Tack så jättemycket. Tack själv.